Ja, ska vi avsluta vår lilla fördjupning här om derivator och integraler genom att titta på någonting som kallas för generaliserade integraler. Och vi kan utgå från ett litet exempel. Vi tittar på funktionen y lika med e upphöjt till minus x. Hur ser grafen till den ut? Det skulle vi kunna skissa, va? Om vi tänker oss här nu då att eftersom exponenten är negativ så har vi en avtagande exponentialfunktion, va? Som startar i 1. Och sen avtar exponentiellt mot x-axeln. Så här har vi då, oj, ett asymptotiskt beteende när vi rör oss bortåt. Och den här grafen, den kommer ju aldrig att nå fram till x-axeln. Den kommer alltid att vara större än 0. Det intressanta är att om vi skulle försöka beräkna arean under den här kurvan, då skulle det visa sig att den är faktiskt begränsad. Den här arean har ett värde, trots att kurvans längd är oändligt lång. Och trots att kurvan aldrig kommer fram till x-axeln, så vi har liksom inget bortre hörn här, så är arean begränsad. Och det här kan man visa då med en generaliserad integral. Och det vi kan börja med, det är att fundera på en annan area. Om vi, hoppsan, om vi tänker oss att vi, så, att vi begränsar oss till arean mellan y-axeln, alltså x-koordinaten 0 och någon godtycklig x-koordinat som man brukar kalla för t. Och så ska vi bestämma den arean då. Hur skulle vi göra det? Ja, det skulle vi naturligtvis göra med en integral då, från 0 till t. Och integranden skulle vara funktionsuttrycket e upphöjt till minus x dx. Och det här kan vi räkna ut då genom att först hitta en primitiv funktion till exponentialfunktionen. Och det brukar vara exponentialfunktionen själv, men med någon konstant med här också. Och vi ser att om jag skulle derivera den där e upphöjt till minus x, då skulle jag få den här inre derivatan minus 1 framför. Så att den vill vi eliminera då i den primitiva funktionen genom att sätta ett minustecken framför antiderivatan. Och så vill vi utvärdera den då i gränserna 0 och t. Och gör vi det, då sätter jag först in då den övre gränsen, så x blir t, och sen subtraherar jag då från den primitiva funktionen med den nedre gränsen insatt. Minus 0 är 0, e upphöjt till 0 är 1. Så att vi får alltså minus minus 1 på slutet. Det här kan vi skriva om då till en etta. Och så subtraherar vi e upphöjt till minus t. Så här har vi nu en generell formel som kan ge oss arean från y-axeln under exponentialfunktionen bort till x-koordinaten t. Så vi skulle kunna räkna ut den då och säga att arean, om vi har den övre begränsningen 2, är helt enkelt 1 minus e upphöjt till minus 2. Eller hur man nu vill skriva det, 1 minus 1 genom e upphöjt till 2. Storleken på den där är väl inte superintressant, men 1 delat med e kvadrat, det får jag till 0,13. Då tar jag bort det från 1 då. Då får jag 0,86. Och skulle jag fortsätta och sätta in a upphöjt till, eller gå ända bort till x-koordinaten 100. 1 minus e upphöjt till minus 100. Vad skulle räknaren säga då? 1 minus e upphöjt till minus 100. Hundra var kanske att ta i. Vi tar 10 istället. Då säger min räknare att nu är arean lite större då, 0,999999
9, 5, 4, 6. Om jag går bort till x-koordinaten 10. Och det lustiga är att när jag sätter då arean när jag går ända bort till 100. Då svarar räknaren 1. Och det är nog inte sant. Utan den där ettan är nog avrundad. Den där ettan är nog en nolla och sen en väldig massa nio. Och sen fortsätter det på något oförutsägbart sätt. För att det här har inte blivit ett riktigt än. Men om jag nu då är intresserad av arean när jag låter x växa obegränsat. Låt oss kalla den där. Då är jag ju egentligen intresserad av ett gränsvärde. När det här värdet på t växer obegränsat som sagt. Det vill säga i det här fallet för det här uttrycket. Och det kan vi ju fundera på. Vad händer i det här uttrycket när t växer obegränsat? När vi får en större och större negativ exponent. Vad händer med potensen? Jo, den här potensen den kommer ju närma sig 0. Vilket betyder att gränsvärdet här blir 1 minus 0 helt enkelt. Så den generaliserade integralen här då, när vi tänker oss att vi, och den skriver man ofta på det här sättet, att vi integrerar från 0 till oändligheten för e upphöjt till minus x dx. Det är då gränsvärdet när t närmar sig oändligheten för vår primitiva funktion då. Som vi nu visade då var lika med 1. Så arean under den där kurvan, trots att den är oändligt lång, den rör sig och den finns oändligt långt åt höger, och trots att den aldrig skär x-axeln, så är arean begränsad till en areaenhet. Och det här funkar ju inte för alla funktioner. Skulle jag haft en funktion som växte, då skulle det vara självklart, va? Har jag en funktion som blir större och större, ja, då kommer jag ju när jag rör mig åt höger att få en area som blir större och större. Och det kallar vi då för att den här arean från, om vi nu utgår från Origo, den arean, den kommer att divergera när den där rör sig bortåt. Så arean här divergerar. Och det betyder att även integralen divergerar. Och det här ser man då när man studerar gränsvärdet. I det här fallet studerade vi gränsvärdet och såg att gränsvärdet fanns. Om gränsvärdet finns, då säger vi att integralen konvergerar. Och sen säger vi att den konvergerar då mot värdet på den här, det här gränsvärdet. Så det får man göra. Och vi hanterar egentligen precis som en vanlig integral, va? Det vi måste göra är att bestämma en primitiv funktion. Och sen sätter vi in då en godtycklig variabel som den gräns som vi då vill ska bli oändlig. Och sen när vi har uttrycket för integralens värde men beroende av den ena gränsen, då kan vi låta den gränsen närma sig oändligheten. Och utifrån gränsvärdets värde då, om det finns, så säger vi att det konvergerar till gränsvärdets värde. Om gränsvärdet inte finns, då säger vi att integralen divergerar.